En liten blomma till dig. Den här snodde jag honom. Han hade med sig den hem från Moskva. Mycket dyr och mycket fin vodka. Så sa han. Ja, så då snodde jag av honom såklart. Okej, ska jag öppna den? Hur ska vi använda den här lyckan? Det är stopp. Det är stopp. Nu... Nej, men släpp, jag kan. Hur är det då, lillasyrran? Jag är bara så trött på att städa. Jaha. Fruktansvärt trött på det. Ska vi tävla? Om vem som har värst? Tyst!